Ej, mitt box med en annan video. Idag, det är guest of life. Jag har med mig två smarta kompisar. Vet du vad? Jag kan bara visa dig video. Första personen, det är en tjej. Jag behöver inte säga någonting, bara kolla. Det är det sista, så jag vet hur du inte kan. Ja, tjej. Vänta, vänta, vänta. För det första, var fick du Afghanistan ifrån? Jag tror flest kommun har blivit rasister, valla. Man hämtar till mig Afghanistans flagga här. Vad händer? Afghanistan? Ja. Valla, jag visste inte, valla. Ta på över den bara. Jag på över den. Vilket land var det? Så rakar inte heller. Det är romska. Romska flagga. Okej. Okay. Andra personen. Valla, vi går här på min TikTok-video och vi kommer visa den sista flaggan. Let's go. Fej, fej. Sitt down, bro. Okej, vet du vad? Säg vad du heter. Jag heter Fei Fei with the blade blade. Okej. Okej. Don't condone violence. Så det är så här det går till, okej? Okej. Man kommer visa oss flaggor. Och sen, vinnaren ska ha kontroll över alla våra sociala medier. Jag kan lägga upp vad jag vill. Är du med på det här? Du? Han kommer inte vara med på det, jag vet det. Jo, kör vi. Jag säger bara till er just nu. Ryssland och Ukraina. Hej! Okej, vad säger man såg oss två i samma video? Ja, jag vet. Jag filmar video själv och vilka vad ska jag säga om. Hej, kolla! Låsa här lite det här. Hej, vänta. Innan vi börjar, vi behöver ha ett ljud, yani, okej? Så när vi visar oss flaggan, det kommer att säga ett ljud. Mitt ljud kommer vara... Vad tycker du om det där? Det är lite too much. Okej, too much. Vad ska du ha? Som tränare. Nej, nej. Vänta, vad? Jo. Vad var det då? Vilka är det? Jag pratar med honom, Nej. Sara, du måste ju säga det. Shahwah. Shahwah, shahwah. Okej, låt oss börja, okej? Första flaggan. Shahwah. Nej, låt domarna börja. England. Nej. Vänta, låt honom börja. Kör. Jag ser inte. New Zealand, va? Vet du vad? Lävet. Jag kunde ta den där. Lävet. Jag ville se om man kunde den. Lävet. Men vad sa du? Från så UK, Britannien. Hey, vet du vad? Vi pushar dem, Next flag. Iran lies better. Haram. Ding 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 ding. Du kan inte mer resten, men jag skulle ha fått det. Jag skulle ha. Next flag. Någonstans i... Shahwa! Europa. Det är Czech Republic. Ja. Kör du? Jag vet det, alltså jag är ganska smart, okej? Okay? Jag är smart. Du är född där, okej? Va? Kör! Säg, Isabel. Kolla på det. Det två korser, is den grann, okej? En handje i mitten. Wallah. It doesn't ring bells. But, bro, kolla. It doesn't ring bells, bro. Okej, när du säger det där, vilket språk tycker du på? English. Jag tror jag var närmare. Okej, det är Slovenia. Ah, något sånt där. Slovakia. Ja. Ah, också. Känns det bara samma skit där, samma. Bro, han har plugat alltså. Bro, alltså jag sätter dig. Jag går, han kollar. Bättre, han har gått i skolan. Nej, det är 2-1-0, okej? Fifi, jag har på det alldeles sexan. Det är sant, jag har på det alldeles sexan. You don't wanna know. Next flag. Shahwa! Romanian baby, Alexis. Shahwa Alexis, visst Allah. A guy. Aj, det nästa flagga. Fifi, där är din. Shahwa! Sorry? But I don't know this shit, bro. Geography. Det här är skit enkelt, ja. Bro, ja. Vad sa du? Jag hoppar över.
Hey, we must have beat you for the first time. Nah, bro. The impossible thing. But, okay, man, you see, man. Yeah, come on. Stop, bro. North Korea, bro. South Korea, bro. That flag gun, I believe that you're treated with Pepsi. Pepsi London, also. So, what? Wallah. When I threw a Pepsi egg there. Maybe you don't know what I mean. You'll see the Korea. So, song grab on us. Song grab on us. Next flag. أستغفر الله العظيم. إنا رجعوا. الفيري. باري سيدي ده عمل. The class. برو والله تبطل ده يا غير ده صراحة. برو والله خو بس. دريكتي يا فلاجان. بس بيتو مسكرة. شحوح. Yeah. الفرق إنه باندا فرق. إيه بيتو مسكرة. هو يبغى دوسني. لا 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 لا. Så du har fyra nu? Ja, come on bro. Och du har? Fyra. Du har två. Nej, tre. Fyra, tre. Ling, ling. Noll. Du måste byta kanske i. Nästa. Vad är det här, man? Men du är basically två färger. Nej, jag vet inte. Vilket lag? Du gick till Sverige från VM, kolla sista matchen. Du trodde jag på fotboll. Wallah, jag är shuno, man. Wey, dåliga scener. Du ska få chansen. Polen. Nej, du ska inte ens sponsra dig själv. Nej, vad sa du? Polen. Jag är inte bra på flaggan. Jag sa inte dig. Jag vet, kan jag ta något till? Nej, det är min tur nu. Peru. Fel. Malaysia. Fel. Indonesia. Fuck! Jag är en guy. Peru. Para. Jag har varit Peru. Så du har fem? Michael Essias nummer då. Fem, tre. Nästa flagga. Nepal. Rätt. Wallah, jag var nära sig Napoli. Wallah, det här, alltså jag kan inte flagga helt där. Wallah, jag var nära sig Napoli. Nepal. Du var Napoli, wallah. Just nu, min bror där leder och den här bror där har blöd där leder, okej? Okay? Får han rätt nästa, vi får 6 på 1, okej? Okay? Nästa land. Europa? Jag förstår över den, eller? Tata. Är inte det här Bosnien eller fighterna? Vi är en till plats, jag kan det där. Kan du? Jag kan det där, 100%. Jag kan det också, det var Bosnien. Bro. Du har alla dina grabbar från Bosnien. Vi spelar fotboll med Bosnien. Ah. Skit samma. Kolla vad vi. Jugoslavia bro. Jag ber dig. Vad tänk. Du vet ju Albanien ser ut. Du vet ju Bosnien ser ut. Kosovo? Okay. Ding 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 ding. Rätt! Okej, okay, rätt. Så, vi fick 6 poäng där. Okej, vi ger det till dig bror. I'm number 2. 10 per kör. Wow. What the fuck? 6, 5. Jalla. Capitano. Hurry up bro. What the fuck? Next flag. Shahwah. Hey. Det var det jag precis sa. Brut. Visst. Det är den. Och det här är den mina soldater. Säg då. Bro, jag överdriver inte bara. Jag ber dig. Japan. Det var det jag sa ju förut. Men du sa det där på Sydkorea, bro. Så är det nu. 7, 5, 6. Jalla. Next flag. Yeah, det går inte så bra, men det är en skakig match här.
Det är ganska skakigt. Ja, det är skakigt. Vi hoppar över till... Det hade varit två rätt. Snackar du om? Vi hoppar över till Carmax. You talking about... Kalla mig Chef Curry. Wow, Chef Curry? Mitt namn. Nästa flagga. Jag kommer ta det här. Kusse eller busse eller min barn. Nej, ska jag bara vända mig. Tur för dig, Valle. Alltså, jag önskar jag var dum. Jag önskar jag var dum. Jag gick på skolan. Jag tänkte på helt fel. Det kanske var gång om. Nästa flagga. Jag kan inte. Säg den. Han spelar United. Nej, jag kan inte. Jag vet inte. Om du gissar rätt, du får 2 poängs försprång och 2 poäng där också. Men det gäller att stressa där. Så, nästa flagga. Okej, börja du. Brindy. Fel. Taiwan. Fel. Det är någonstans i Afrika, visst? Det är Taiwan. Hey, give me some hints, man. Eswati. Fel. Det kan inte vara Spanien. Stort fel. Angola. Okej, vill ni ha en ledtråd? Ja, ställa. Det är ett europeiskt land. Jag vet att ni är Chile. Det börjar på V. Maybe not. Yeah. V eller? V. Vitryssland. Rätt. Vänta. Jag måste googla. Vart ligger Vitryssland? Det ligger vid Ryssland. Det finns inte Ryssland. Det betyder att vi har en vinnare. Så Mubs vinner med 10 poäng. 20 landar på 8, fick landa på. Jag hälsar på dig. Tidigare så hade det varit 5 år. 7. Okej. Just det, han kan min kod också, by the way. Det här är vad jag kommer skriva på första. Twitter? Nej, det kommer vara Instagram story den här första. Jag vill skriva två bilder på dig själv. En ganska söt bild. Jo, det här är det första jag kommer lägga ut på hand. Ja, det står i alla fall. Kom precis på att jag har hållit på med min kusin i ett helt år. Of course I fucked up. Det här kommer vara första. Vi lägger upp den. Och sen snap. Lite snap. Så ser vi här. It's Ramadan. Med Benim. Är fortfarande aktiv. Vilket sätt? Vi såg vad jag gjorde med min grabb Amo Carmax. Du menar den här va? Ja, lite runt för det är ganska stor. Men kolla, jag såg vad jag gjorde med han. Se till mig om jag gick lite för långt där borta. Eller om jag var lite för snäll. Men det finns inte gott för långt alltså. Vet du vad, jag ska visa dig nu. Öppna dig faktiskt nu. Ta bild. Sträck ut din tunga också. Har precis släppt en 30 cm spice. I toan. Kolla på det här Tari. Mörkt i stället. Och sen det snap för the baddies. Det här är vad vi skrev till den här förloraren. Vi skrev, lura precis mina föräldrar att jag fastar. Hashtag I'm a savage. Stop for Lord Adi. Maybe true. Kommer mannen, ring Chef Adwan. Yo! Om ni gillar den här videon, please, bara subscribe, like a video, shout out till Faithpay, shout out till Shedon. Vänta, de glömde dela också. Dela videon också till er familj, er morbor, din granne, din ex. Mamma, Amiri! Voilà, om ni kollar på hela den här videon, kärlek till er allihopa, gör det bara. Grattis.
Yeah. How about Froga, bro? Wer hätte den Guss? Ich krieg 5 Minuten. Listener, die Jeffrey, du kommentierte Body?